Om du bara fick spela ett instrument, vilket instrument skulle du välja att spela då? Då skulle jag nog vilja spela trombon. Eller kanske trumpet, eller kanske piano. Jag vet inte, jag kunde inte välja. Och på ett ungefär, hur många instrument spelar du? Alltså om man nu räknar lite, med lite god vilja, om man säger så, så skulle vi kunna få ihop till 20. Tack så mycket. Det ska bli underbart att spela idag. Tusen tack.